Yes, you have green power in Japan too. You can choose eco-labeled electricity. Eco-labeled power. Why not? You don't have a deregulated power market. No. But you have to fix that.岩井島だったらその、この島というもので全体で生きていくんだから島の中でエネルギーを自分たちで作れる分は作っていくっていう、We're getting a lot of attention and we had a referendum saying that we shouldn't De behöver ju inte prestera någonting utan de får det bara därför att de kom med tipset, med förslaget och de har in. Så det är nog inte, det är nog väldigt få som eldar med olja och mer. Is to remove the barriers blocking the new energy technologies. この原子力発電所を作ることによって確実な雇用の場が生まれてまいります。27年間苦しみを与えたことがわからんのかね、あんたらには。終電は変えます。見ている早草見ている山がハゲてゆくのを早草は見ている黒目がちな瞳映る島を一重に黒ずくめの人に譲る気は目次に四季折々の模様は映り